Gud vad låg volym jag har. Vet vi om de har någon Malkor? Ingen aning. Säg till när ni börjar förstöra väggen, för då kommer jag förstöra golvet. Jag fick en ekodrönare. Snyggt. Är inte väggen redan förstörd? Är det inte det som är? Har ni förstört väggen? Shotgun är de inte upp hela väggen. Nej. Åh, det har blivit ett hopphål här i väskan. Det sitter en ekodrönare i security. Gör det? Vart är security? Jag har förstört Mira-fönstret. Han kommer åt dig. Han okay. Hoppar. Han åker. Mira är död. Han är över min drönare, Ted. Dock, vi sa ut. Jag har faktiskt inte sett. Där sitter den. Ja, jag tog den. Ja. Jag tog den. Rakt. Jag kommer inte jävla nedervåningen. Kan du öppna upp under Miras fönster? Ja, jag har gjort det. Miras fönster är förstörd i lillrummet. Ingen är där. Ja, men det andra också. Jag har en ja, det andra kan jag inte förstöra. Det är de har shotgun hold där. Jag kommer dö. Okej. Så ni får lösa det. Det står en bandit vid den. Och så ligger den ner lite längre bort. Tror det går och catch Thatcher så öppnar jag upp med min thermite. Dock är på första våningen. Menar du första våningen där jag är? Dock är inne i server room. Server room? Vad fan gör ni i server room? Oh, jag fick en injure på bandit. Han går ut mot stairs. Just det, jag har en dock som har fått stajt. Ja, då är Rock är där nere och håller hallen. Ja. Vi får se, det här kan bli 25 sek. Ja, vi har inte så mycket tid kvar. Det är bara att köra. Fuck it, mitt härliga. Gombi. Pusha samtidigt. Hjälp mig! Snyggt. Jag springer upp. Jag ja, jag håller här. Håll i rummet, håll i rummet. Jag håller stairs. Snyggt, jag håller stairs. Jag kommer där var spikhoppen. Oh, snyggt. Bra. Snyggt, Sampo. Mitt helge! Jag har tränat på det där i casual så länge och nu äntligen har det funkat. Spara den då, Sampo. Ska jag spara den? Jag sparar den. Allt för dig. Nej.